Laga lite ägg. Tjalala. Oh. Diska, diska, diska. Hej! Tjena! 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 Jag trodde du skulle säga något mer. Jag väntar på det. Tjena! Tjena! Vart är du? Jag vet vart du är. Nej, du vet. Jag ser. Jag såg dig. Skit du ner dig? Fitta, Emil. Jag trodde det var du som stod där. Vad var det då? Var det en spöke? Det var en unge. Det var ungen som sprang. Deadwood låter ju coolt. Det är i skogen. Det låter inte coolt. Det låter hemskt. Nya banan. Oh my god. Nah. Jag vet. Nej, nej, jag vågar inte. Jag det här har vi aldrig varit. Åh, oh, nej. Vad i helvete? Nej. Ser du hur mörkt det? Kolla till höger. Åh, oh, nej. Nej, för fan vad det lagar. Nej, men Emil, alltså det här kommer vara något extremt. Åh! Oh! Oh! Nej, vad är det? Nej, jag kan inte gå där. Det här är ju stort också. Fitta vad stort. Hör du? Japp! Såg du lampan? Oho! Potatissäcka. Nej, men ser du? Åh, fy! Den där tvn! Ja. Åh, helna! Vet du vad som är det? Kommer komma ur någon. Milton! Nej. Nej. Då, vad står det här? Limbo. Är det någon led? Jag tryckte E på den. Nej. Nej, oj. Nej! Var? Det finns ingen... Vänta! Hallå, vi kan krossa fingret. Vänta. Smile. Fine. Den tog just bild. Den där tog bild när jag sa smile. Nej, in game. Nej, jag pratar inte ens in game. Nej, vad äckligt. Du ser inte TV som ser ut sådär. Vad tror du kommer... Alltså, nej. För det känns ju som att det är såhär... Jag hade rätt! Jag hade rätt med! Nej, Milton, du kan ta en luft. Nej, jag kollar själv. Vad är det för här? Det där var inte ens vår dörr. Nej, jag trodde att det var vår dörr. Vad sa vi förut? Bitch. Och då lämnar jag. Nej! Nej! Ja. Nej! Var det du? Det var inte jag. Nej, det var inte jag heller! Vet du, vi gjorde den arg då. Vad gör du? Ja, det händer inget. Det gjorde jag! Mitt hjärta! Som en drake! Jag är kär! Ändå är jag inte bög! Ändå är jag inte bög! Hon sa, I will come for you. Det måste jag höra. Bakom. Jag kollar bakom! You need some milk? You need some milk? Ah! Nej. Jävla. Fuck! Blungmak rack. Det står B-L-M-N-K. What are you doing? What? Den kollar dit. Emil! Fittan! Jag har rysningar just nu. Bloody Mary! Ja, gick jättebra. Bloody Mary. You wanna me? Det funkar. Give us the key to Maria room. Nej, jag lämnar! Vad hände? Nej, jag vet inte för vad som ska hända. Du vet när man kollar rakt bak och bara kollar vad som är bakom en. Ja. Det står en kvinna en halv centimeter i mitt ansikte. På riktigt? Japp, jag ska inte. Nu ljuger jag inte. Bror. Emil! Såg du inte? Hallå? Ah! Vad gör du? Hallå, här är borta i korten. Var det? Oh! What the fuck, dog. Emil? Hur?
Oj, oj, oj. Jag kommer ihåg när det här huset var helt tomt. Den här, den fick vi från Magda. Spöket. Den bara kommer från ingenstans. Och här har Milton skrivit någonting på väggen. Vad du skriver på väggen? Fuck sir Hane. Okej, okay, ah. Det löser ordet i Skype. Okej. För att vi ska sätta på ugnen måste vi logga in på Skype. Här har vi alla våra fina spök. Jägar och saker. För du vet, vi har ju samarbete med LaxTon. Och det kommer komma en collab hörni med Jocke och Jonna. Yeah, no, now we go, yeah! I never scream live. I love those. Can you play on the piano? Can you play on the piano? Så var det sådär. Okej, okay, hello. Vänta, det är ju... Har vi varit här? Hamster! Hamster! Hi! Hi! Ah! Funka. Ja. Hallå, det här var inte här förut. Nej. Det kommer. Vad är du? Vad är du? Vad är du? Var du där? Ja, det stod. Vad var det? Vad var det? Kom hit. Kom hit. Vad är du? Fuck you. Nej, nej. Det är skol. We want to worry. Ah! Han är ett spöke på riktigt. We want to go school. School. Nej, han tar skol. Yes, very, yes. Can you start, please? Yes. Nej. Oh my god, vad gör vi? Jag vet. Ah, Nocco. Jag dricker Nocco just nu. No way. No way. Nu går vi ner. Vi klickar i det som hände och sen har vi... Jag flyger! Ja! Han tog tag i mig. Jag kände hans hand mellan benen. Se, vi kan ju det här! Nej, den är på oss! Aj! Ta fram det! Han är efter mig! Milton! Hjälp mig! Den är på mig! Ja, jo, jag hör det. Nu kommer jag dö. Ja, det känns som att det här är pentagon. Åh! Oh! Vad gör du? Rrrr, sa han. Hey bro, you need to sacrifice your blood and remove this cast light. You need to remove the spotlight to its until it's over here, bro. You need to sacrifice your blood. Go up here, move the light. You're done, my friend. You need to go down there. You see knife? Look at knife. There's a knife down there. You need to go to the knife and you need to click on knife, okay? You need to click on knife and you need to run up here, okay? You need to run all the way up here. Yes, you hear me. Follow my voice. Follow my voice, my friend. Yeah, go downstairs. Yes, good. Yes, follow me. You hear my voice? Go to this knife here. Click E here. On the knife, man. Amen. Click. Then run. Hurry, run. Spotlight. Upstairs, spotlight. Man, up. Go up. Go up. You need to go up! Hurry! Go! Yes, nice! Hurry! You click on this thing and take slide over! Yes! Click on the crane! Click, yes! And then you need to stop it when it's on the cross. When it's on the cross, you stop! We say! Nej! Hur värdelös får man vara? Thank you, retard.